Hej, förlåt att jag stör mitt i middagen. Vi har precis börjat med förrätten här på gastronomiska samtal. Hur smakade det? Vad var det för något? Det var jättegott. En strömming, inlagd strömming och bottenviksrom tror jag att det var, om jag minns rätt. Perfekt tillagat, ja, jättegott och väldigt, väldigt gott bröd till. Lagt du något spännande till? Ja, det mest spännande var ju snapsen som var en sirapssmaksatt vodka. Vad sa du? Ryggansirap var jättegott. Alltså, först tänkte jag att det var för sött, men det var det inte, utan det var bara gott. Ja, passade jättebra till. Vad spännande. Och vem är du? Var kommer du ifrån? Märta Johansson heter jag. Jag kommer från Karlskrona Musteri. Ja. Då är du... Det var liksom jättespännande. Ja. Tack så mycket.